Vet du vad det är för väska i ett vattenpass? Nej, men berätta! Rakvatten! Nej, du går i hela huvudet, eller? Här står jag med mina goda gubbar till Blåvitt-kamrater. Glenn och Glenn, hallå eller? Hallå eller? Hallå eller? Och så Glenn förstås, hallå eller? Hallå eller? Hallå eller? Hallå eller? Ja, vi står och häller i oss vassena fäskargubbens lager. Vad säger vi? Du? God. Eller? Är du god eller? Ja, det blir då 4 Glenn av 5 då eller? Ska vi köra bildgåta nu då eller? Kör bara! Vem ska bort av? Glenn Hussein, Glenn Strömberg, Glenn Schille, Glenn Mille, Glenn Beck, Glenn Holm, Glenn Close, Glenn Schilling och Kristi Glänning. Vad tror du Glenn? Eller Glenn? Är du god eller? Det är ju glänsande! Du kan ju också skicka in ditt svar så har du chansen att vinna en flaska Glenn Strömbergs singelmalt. Hallå eller? Hallå eller? Det är lite ny! Ja,